Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Det här är månadens empties. Och för er som inte vet vad det är, så är det alltså där jag visar er mitt skönhetssmink. Det kan vara hudvård, hårvård, smink, kosttillskott, allting som har med skönhet att göra. Och jag visar er vad som har tagit slut, vad jag tycker om det och om jag kommer köpa det igen. Eller i vissa fall så har jag redan köpt det igen. Så nu tycker jag helt enkelt att vi börjar. Det här är en grej som jag fick i pressutskick, som jag har använt för att jag tyckte om dem så mycket. Och det är det här. Det här är Niveas Micellar Skin Breathe Expert Makeup Remover Wipes. Jag använder inte speciellt mycket wipes. Om jag gör det så är det mest för att ta bort swatches och sånt, som jag tydligen inte har gjort nu. Och annars inte speciellt ofta. Men jag tycker om att ha dem när jag är typ sjuk och eller är iväg eller vi reser eller sådär. Så de går åt emellanåt. Och den här tycker jag jättemycket om. Det här tog bort allt mitt ögonsmink, pomades och sånt som är vatten fast allting, så jag tyckte att det här var ett jättebra alternativ. Super tacksam. Jag har fortfarande de här själva, ska man säga, flaskorna i samma serie som jag också fick då i pressutskick. De är kanon. Nu ska vi se. Sedan så är det en Monsoon Sundown Booster Overnight Body Treatment. Det här är alltså en body lotion för kroppen till natten. Tycker att den var bra, luktade gott, dryg, funkade bra, men jag gillade inte riktigt feelingen. Alltså jag gillade den här jättemycket först, och sen så kunde jag inte förstå varför jag inte riktigt älskade den hela vägen. Och det är för att den lämnade lite som en hinna på mig. Jag brukar då använda en body butter på nätterna, och sen på morgonen brukar jag bara ta lite olja och dra över, och då blev det liksom så här som, nej, jag vet inte. Tyckte om, förstår verkligen varför folk gillar, men jag tror inte att jag kommer köpa om den faktiskt. Sedan tänkte jag bara slänga med de här för att jag måste tipsa. Det här är Tops, alltså märket Tops, deras cotton sticks. Och det här är cotton sticks som har papper, inte plast emellan sig. För det första så är det bättre för miljön, och för det andra så är de mycket bättre att använda. De är liksom hårda på ett annat sätt, så att de inte bys när man använder dem, vilket jag verkligen tycker om. Jag har faktiskt fått hem ett annat lite större pressutskick från Tops. De här fick vi i Daisy Beauties, vad heter det? Nej men, Daisy Beauty Awards, deras goodiebag. Och jag tyckte verkligen mycket om de här, super super bra. Jag var tvungen att slänga med dem för tips. Jag har tagit slut på två mistar den här månaden, och en av dem är Isadoras Face Mist Prime Fix Moisturize. Det här är en av mina favoritmistar. Den här själva pumpen kommer jag att ta kvar. Det här är inte samma som kommer med Isadora, utan det här är Urban Decay's All Nighter Mist. Oj, det var lite kvar den här. Verkligen lite. Det var nog mest kvar i själva röret. Men jag tyckte jättemycket om den här, jättebra budgetalternativ, en av de bästa budgetalternativen faktiskt för ett setting spray. Så jag kommer absolut behålla den där lilla mistgrejen. Jag kan visa den andra misten som också har tagit slut, och det är Glam Glows Glow Setter. Jag har verkligen försökt att gå igenom lite, ja den här var också lite kvar i. Jag har verkligen försökt att gå igenom lite, setting spray. Det här har varit min favorit länge, ni vet att jag älskar denna. Det här är den andra eller tredje som jag går igenom. Och det säger mycket med tanke på att jag har en hel låda full med setting sprays. Det här är verkligen utav de bästa setting spray på marknaden. Älskar hur den doftar. Den doftar väldigt sött och väldigt mycket, men väldigt väldigt gott. Och misten är, nu ska vi se, det var ju lite kvar, men alltså det är en av de finaste mistarna som jag någonsin har sett. Så det är stor chans att jag kommer spara även den här. Men jag sparar ju allt mitt skönhetsskräp för att prata med er i slutet av det här året. Så att just nu åker den bara in i stora back. Men behöver jag någonsin en bra sån här mistgrej, så har jag ju de här två bra mistarna. Sedan har jag ett torrschampo som jag inte behöver prata om varje månad, men jag nämner att de har tagit slut. Det är Kronans torrschampo. Det är en av mina absoluta favoritprodukter till håret. Det här är mitt absoluta favorittorrschampo, och det som är det bästa om jag bara vill att håret ska kännas renare. Jag får ingen jobbig textur, det blir inte strävt, det är inte svårt att tvätta ur eller borsta ur. Det gör bara håret mindre oljigt, vilket jag verkligen älskar. Jag har alltid en mängd såna här i lådan som väntar. Använder dem alltså alltid. Nu har jag första skräpet på marken. Sedan har jag tagit slut två stycken ordinary grejer. Det första är Caffeine Solution. Och det här är alltså ett serum för underögonen. Den här var inte riktigt slut vill jag säga, för det här är en väldigt stor flaska. Utan jag hade, ja det ligger kvar här i. Jag har kanske
Men egentligen kanske typ en månads användning, men den har börjat dofta illa. Så att jag har liksom kanske en, ja, men en liten bit kvar här i. Men jag får slänga den nu för att jag kan inte använda den. Den har liksom gått ut, man behöver väldigt väldigt lite. Den håller bara i 12 månader. Jag har använt nog den här, ja men kanske 10 månader ändå, men nu tycker jag att den började lukta illa, så nu fick den gå. Jag tyckte om den här jättemycket, men jag ska testa lite annan hudvård nu, så jag kommer inte köpa om den just nu, men jag tyckte verkligen om den. Sedan är det någonting som jag älskar ifrån The Ordinary, och det är Hyaluronic Acid, och de här pratar jag om emellanåt. Det här har jag alltid i min kollektion. Det här är en sockermolekyl som binder fukt, som jag älskar. Jag pratat om det här förut på kanalen vid många tillfällen. Just nu håller jag på att testa deras nya variant som heter Marine Hyaluronic, och skillnaden på dem egentligen är konsistens och hur upptagningsförmågan i huden blir. Och jag gillar den här än så länge bättre. Den här tog slut för 2-3 veckor sedan kanske, och jag har använt den andra under tiden, och jag tror att jag snart kommer att öppna min nya sån här, för jag har en sån här redan på backup. Min nya sån här istället för att göra slut på den Marine Hyaluronic. Inte fått något fel på den, men jag gillar den här bättre. Jag tycker att den binder fukt bättre. Sen vet jag inte vad själva alltså kemin bakom det är, men jag gillar den här bättre. Jag har lite olika ansiktsmasker. Jag har Acacias Brighten Me Up Sheet Mask, älskar. Jag kommer inte prata speciellt mycket om varje sheet mask, för att jag börjar verkligen gå igenom mycket sheet mask. Så att vill ni veta mer, så rekommenderar jag er att följa mig på Instagram. Där brukar jag prata mycket mer ingående om sheet masksarna. Sen kommer jag prata om sheet masks mer, men den här gillar jag jättemycket. Gav ett jättehärligt glow och verkligen så här. Ja men den ljus, vad är brightening? Det är alltså, den ljusar inte upp, vad heter det? Alltså den ger en lyster, väldigt fin lyster. Sedan testade jag den här från Swiss Clinic. Det är en torr mask, och den här var inte nu den här månaden jag testade, för att det var förra, men jag hittade den vid min dator, så här, jag hade lagt den bredvid där och inte lagt i min empty grej. Men den här gillade jag mycket. Folk säger att det här är en gimmick för att den är torr, men jag kände mig superåterfuktad och nästan lite oljig efter, vilket jag verkligen gillade med denna. De här har jag använt flera stycken av. Det här är Erno Laszlo New York Multitasking Eye Serum Mask. Jag har använt 4 såna här tror jag det var, jag räknade nyss, redan glömt bort. Och jag älskar det så här. Jag känner mig jätteuppiggad och sådär. Jag har fortfarande 2 stycken som jag har lagt i kylskåpet ifall jag vill ha lite extra instant results liksom. Lite fukt och sådär, du vet när man ska vara extra fancy. Älskade denna. Sedan har jag precis häromdagen bara fått hem den här. Jag har fått hem 4 stycken ifrån Reserol, och det är deras Redefine Time Retreat Sheet Mask. Den här gillade jag också super mycket. Verkligen återfuktande och la sig fint på huden. Jag har bara testat en, inte flera. Och nej men jag tycker verkligen bra om den. Kanonbra. Jag får se vad jag känner lite senare när jag har testat flera. Jag har flera saker nya ifrån Reserol, deras night mask, deras ampuller och sådär. Så jag kommer prata med den. Och jag gjorde också en Instagram video om de här. Jag har börjat göra ganska mycket hudvårdsvideo på min Instagram, så där får ni gärna fråga saker också om det är någonting ni undrar över när jag testar dem på Instagram, så får ni gärna säga till. Sedan fick jag den här när jag fyllde år. Jag fyllde år 11 mars. Och det är Star Skin Orglamatic Pink Cactus Mask. Och det här är som en liten olja, kom med en liten ampull, och sen så satte man på en sheet mask. Och den här fick jag utav min vän Eva, och jag älskade denna. Den här luktade gott, den kändes jättebra. Jag kände mig återfuktad i flera dagar efter den här, inte ett dugg stram. Och jag kände mig som en, alltså det var så lent liksom efteråt. Så jag gillade alla de sheet masken som jag hade testat den här månaden. Nästa sak är 2 stycken saker från mitt kit, men jag tänkte att jag skulle säga dem. De här fick vi i mitt kit när jag läste till makeupartist. Och nu, den här är när som helst slut och den här är slut. Det här är Gunrys Face Oliv rengöringsgel och nattkräm. Det här är ett jättebra tips om ni ska frilansa och inte vill lägga mycket pengar på hudvård. Båda de här funkar utmärkt. Den här strippar inte huden onödigt mycket, och den här ligger jättefint under smink, sjunker in snabbt, gillar jättemycket. Så jag ville slänga i de här framförallt till mina makeupartistkompisar, eller om du har en tendens att sminka andra och vill ha lite så extra hudvård eller så. Eller typ som jag ibland, som kanske sminkar mig flera gånger på en dag och inte vill använda samma 600 kronors kräm hela tiden liksom, bara som en litet lager. Då rekommenderar jag de här jättemycket. Och jag vet inte vad de har köpt, jag ska se om jag hittar dem. De länkar jag givetvis allting här nere precis som vanligt. Men för vi fick dem som sagt i vårt makeup artist kit. Sedan har jag gjort slut på ytterligare ett duo grönt franslim. Jag har ju några stycken sådana här igång jämnt, så ibland så tar de slut
allihopa 3 månader i rad, och sen så går det 9 månader emellan. Älskar dessa, det är det enda franslimmet som jag använder. Det är alltså Duos gröna. Och det här är bara för jävla bra alltså. Älskar det, älskar det, älskar det. Sedan har jag gjort slut på en mascara, och det här är Ciates Wonder Wand. No, yes, Wonder Wand. Och den här fick vi i någon typ av kalender kanske. Det lär väl kanske vara ett Look Fantastics kalender kanske. Eller kanske Glossbox, jag vet inte. Det här var verkligen en jättebra mascara. Det är sällan som jag har en åsikt om mascara, för att jag använder alltid mer eller mindre lösögonfransar. Men jag tyckte att den här var jättebra, lätt att applicera, smälte bra ihop, klumpades inte, funkade bra med alla lösfransar och sådär. Så den här tyckte jag bra om, skulle kunna tänka mig att köpa igen. Men jag har så himla mycket mascara på lager, jag kommer ju aldrig behöva köpa en mascara till i hela mitt liv. Amazing. Ja, där hade jag en till sån serummask som jag pratade om innan. Sedan har jag gjort slut på en primer, eller den är mer eller mindre slut. Hade jag inte haft så jävla många primers så hade jag klippt upp den, för det här är en av mina favoriter. Det här är Smashbox Photo Finish Hydrating Primer. Den här är så himla bra under smink. Alltså det här är en av de bästa återfuktande primersarna tycker jag. Inte bara det att den sitter fint under, utan den blurrar också huden utan att kännas väldigt silikonig. Den är väldigt, väldigt bekväm, gillar den supermycket. Det här är den gamla förpackningen som ni förstår, de har ju bytt förpackningen nu, men jag tycker verkligen mycket om den här. Däremot så är ju Smashbox Primer min absoluta favorit, och den har liksom lite ersatt den här. Men jag ville ta slut på den och det har jag gjort, men alltså jag kommer nog inte köpa om den här, för jag kommer nog fortsätta med Smashbox Primer tror jag. För att de är bara, den är bara så himla bra. Sedan efter typ ett år av användning, det ser att det är lite kvar, men alltså nu är jag så färdig. Det här är Tromboys Anti-Aging Eye Cream, och det här är en 30 ml ögonkräm. Förstår ni hur länge jag har använt den här? Den är tjock, härlig och återfuktande. Det här är den bästa ögonkrämen som jag någonsin har haft. Men jag är redo att testa lite nya saker. Den här kostar också 500 000 och 4 armar och ditt förstfödda barn. Och det var verkligen värt det. Jag skulle kunna tänka mig att lägga pengarna på den här igen, trots att den är så dyr. Det är en fantastisk produkt. Men som sagt, jag vill testa lite nya nu. Just nu använder jag Ole Henriksens Banana Eye Cream. Och den är fin, men jag tycker inte att den gör tillräckligt mycket. Den här gör mycket, mycket mer. Så har ni några bra tips på en bra ögonkräm så letar jag fortfarande. Superbra dock. Stor chans att om jag inte hittar någonting annat bra snart, så köper jag nog den här. Sedan har jag tagit slut på någonting som jag haft vid datorn och som jag älskar. Det här är The Body Shop's Almond Hand and Nail Overnight Manicure Butter. Och den här är, om ni är bekanta med Body Shop's sortiment, lika tjock ungefär som deras body butter. Det är alltså en kräm som ska vårda dina nagelband och liksom... Ja, men allt runt naglarna och också naglarna tror jag. Men jag vet inte vad det skulle vara i de här som hjälper naglarna, för jag tror att de här molekylerna liksom är vad ska man säga, tjocka för att nå in i nageln. Men jag älskar det här. Det här är en av mina favorithandkrämer. Jag älskar Body Shop handkrämer, det vet ni om. Men det här är extra nice. Däremot så tar det ganska lång tid innan den sjunker in. Men jag som är van nu med att bara vara en oil slick överallt, för att jag vill att mina naglar ska må bättre. Allt får vara kladdigt. Mobilen är kladdig, mobilkameran är kladdig, speglarna är kladdiga, mina sminkborstar, kameran, datorn, tangentbordet. Jag har slutat bry mig. Så det här är i alla fall min absoluta favorit. Kommer 100% köpa om. Det är också 100 ml så den har ju räckt forever. Den här köpte jag när jag började jobba på Body Shop i oktober. Eller när började jag jobba? Whatevs. Oktober tror jag. Och har använt den här ever since. Alltså den tog precis slut, älskar det. Ding dong, jag vet inte vad jag var. Det var ett bud som kom och lämnade ett jätteroligt paket. Men om ni följer mig på Instagram story så har ni redan sett det. Annars får ni vänta lite till. Hale sitter nu i lilla famnen för att han blev tokig. Jag tror att vi var här. Det här är i alla fall en handkräm till. Och det är The Body Shop's juldoft. Alltså wow, jag älskar den här. Det är vanilla marshmallow. Och det här är den sista produkten, eller den näst sista produkten som jag har i den här rangen då. Och jag är så ledsen över det. Det här var en fantastiskt bra doft. Älskade denna. Jag har en body lotion, alltså inte ett body butter utan en lotion kvar i den här. Som kommer ta slut snart, men alltså wow, jag gillade verkligen doften. Jag älskar Body Shops handkrämer, jag tycker bara att it's all good. Och någonting annat som jag alltid går igenom varje månad, men den här månaden är det faktiskt bara en. Och
Det är ett för att jag har legat i influensan i 2 veckor sedan sista MTSen, och då smörjde jag mig absolut inte så mycket som jag brukar göra. Men jag älskar ju att smörja mig, och det är i alla fall, jag har tagit ut på en body battery från The Body Shop, och det är banana. Oh, det här var också min sista banandoft, den har ju också utgått, så att jag är väldigt ledsen över det, men jag älskar Body Shops body butter. Jag har öppnat den i jordgubb nu, så spoiler alert, nästa empty så kommer ni få se en i jordgubb. Jag älskar det, så jag behöver inte tjata om det så mycket varje empties, men jag tycker bara att det är en så otroligt fantastisk body butter. Vad tycker du om bananen? Oh, hell no. He did not like it. Ska du hoppa? Han vill inte ha banan. Så den är verkligen amazing. Sedan har jag gjort slut på Kix Beauty's Instant Moisture Mask. Jag tror inte att de här görs längre, vilket är väldigt, väldigt synd, för det här är ju en av de bästa maskerna. Så jag älskar denna som en nattkräm för att kapsla in alla härliga serum och sådär. Fantastiskt bra. Jag tror dock att Kix Beauty har släppt lite nya, alltså som ska vara istället för den här. Och jag har fått hem lite utav Kix Beauty's nya aktiva hudvård, men jag har inte så mycket åsikter än, så vi får prata om det lite senare. Men den här är skitbra. Så ser ni den här i era butiker, så kolla läggs i. Ser ni den här i era butiker, så köp en, så himla bra. Sedan har jag tagit ut på ett nagellack. Det ser inte ut som det här, men det går inte att få ut mer. Det här är Isadoras Wondernail Extra Long Lasting Quick Dry. Jag ska ställa ner den här. Det här är som en, jag ska bara hålla i halen lite bättre. Det här är en second nail, alltså det är som en skyddande hinna på naglarna för att de inte ska gå av så lätt. Det är inte en sån här förstärkande som gör dina naglar stenhårda, utan det är bara som en skyddande hinna då, som ska vara lite elastisk, som skyddar nageln. Älskade den. Jag har jobbat jättemycket med, som jag pratat från och till, om mina naglar för att de ska börja växa ut, och mina naglar har växt ut så bra, så friska. Det är bara, nu har jag precis filat dem, så nu ser de ganska korta ut. För att de var ojämna, så var jag tvungen att fila ner dem när jag fixade naglarna nu. Men jag älskar att ha en skyddande grej, för att jag behöver någonting som gör att inte de går av så himla lätt. Och vi kan prata om det här då när vi ändå är på naglarna. Det här är Nails vitaminer ifrån märket Beauty Bear. Och ni kan säga vad ni vill, jag har märkt så jävla stor skillnad. Jag käkade en månad av den här. Jag har lite andra såna här vitaminer som jag käkar nu efter den här tog slut, men jag kommer köpa om den här. Jag har ju bara inget jobb just nu och vill inte lägga 300 spänn på vitaminer just nu, vilket är jättesynd, för att jag hade verkligen velat käka på de här, för att mina naglar har aldrig varit så här fina. Om ni följer mig på Instagram, så har ni sett att jag pratat om det på Instagram story, att mina naglar har gått från sköra, hemska naglar till nästan alla, och då vill jag säga att då är framförallt på det här fingret, så är det de två och det är en nagel till, pekfingret på det, som är fortfarande sköra, och jag antar att det är för att det är de jag använder mest. Resten av mina naglar har blivit stenhårda, och det måste vara supplementet. Jag har försökt att få mina naglar vettiga sedan jag slutade bita på dem för ungefär 2 år sedan. Jag har bitit på mina naglar hela mitt liv, och jag är så jävla tjocka, så det här funkade så jävla bra. Kommer forever så, men jag kollade vad det var för ingredienser som får liksom naglarna, och det är ju då att man har zink, och så är det B12, B6, biotin och vad det är. Och jag hade ett par andra supplements som hade precis samma innehåll, så jag ska checka upp dem och se om det fortsätter vara bra. Om de börjar spricka det minsta eller du vet någonting sådär, då kommer jag köpa de här direkt, för att alltså jag vill aldrig att mina naglar ska gå tillbaka till så som de såg ut för 2 månader sedan, aldrig i livet. Sedan är det en concealer som har tagit slut, och det är Colourpops concealer, och det här är i färgen Fair 5. Jag älskar denna concealer, jag har gått igenom flera stycken, jag har en backup redan. Jag har den här i mitt kit, jag tycker att det här är en sjukt bra concealer. Inte ett dugg torr, den är väldigt hög täckning, väldigt, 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 väldigt bra. Älskar denna. Det är inte super mycket produkt i dem, det är därför de går åt ganska fort, det syns inte ens att det står Colourpop på längre. Men det är typ bara kanske 4 eller 5 ml, jag kommer inte ihåg det bara för det, förlåt om jag ljuger. Men så himla bra concealer, kostar typ $5, amazing. Beställ den från Colourpop, testa denna concealer alltså. Sedan har jag ett läppbalsam som har varit min favorit flera år, och det här är Nux Revé de Miel. Jag kan inte uttala det, det är ett balm och det är Ultra Nourishing Lip Balm. Det här är som ett super tjockt, och då menar jag super tjockt lager med skyddande. Jag brukar ta ett lager när jag, precis innan jag går och lägger mig, jag har pussat klart på Fredrik. Jag tar den där, och sen så när jag vaknar på morgonen så ligger det fortfarande kvar, och sen torkar jag bara bort den när jag ändå gör min hudvård på morgonen. Och mina läppar är som nya.
Älskar denna, hade inte glömt mig utan. Just nu så håller jag ju på, jag fick ju Lenage sleeping mask utav mina bästisar Camilla och Elin när jag fyllde år, och den håller jag på med just nu. Så jag har ingen ny sån här nu, men jag kommer aldrig att inte liksom planera och köpa den här, för jag älskar denna. Jag har säkert några stycken, du vet, i någon handväska och resenecessär och sådär, men just nu så använder jag Lenage. Sedan har jag en liten sån här cleansing balm ifrån Emma Hardy. Vi behöver inte prata om den för att jag tyckte inte om den, rekommenderar inte. När vi pratar cleansing balm så tycker jag bättre om den här. Det här är The Body Shops Chamomile Cleansing Butter, suitable for sensitive skin. Jag har redan en ny sån här som redan snart är slut. Den här tog slut samma dag som emptisen var förra gången, och jag öppnade ny direkt. Och jag har sminkat mig ganska mycket såna här konstiga sminkningar den här månaden, om ni har sett på min Instagram och sådär. Du vet, lite blommor, och gud vad han är gosig nu. Han vill att vi ska gå och vila. Med mycket blommor och sånt, och då har det gått åt en hel del. Den här är inte jättedryg, men den är fantastisk på att ta bort produkt. Så jag rekommenderar verkligen den här till alla. Eller hur, Holiday? Gör du också det? Jag tror det. Och nu fick du läppglans på örat. Så himla bra produkt. Det sista, jag tror i alla fall att det är det sista. Glömmer jag någonting alltid, vilket jag alltid gör nästan, då lägger jag bara över det till nästa månads empties, så att vi pratar om det någon gång. Det här är det jag är mest ledsen över, förutom kanske då nagelvitaminerna. Och det här är Anne Marie Berlins Natural Beauty Too Faced Hyaluronic Shake. Den här fick vi på Daisy Expo i mitten av januari, och den här höll ganska precis 2 månader. Och då har jag använt den här mer eller mindre minst morgon och kväll varje dag sedan dess. Jag älskar denna, det här är en av de bästa tvåfasade grejerna, serum, whatever, som jag någonsin har testat. Det är ingenting som har fått min hud att känna så himla återfuktad, det är helt sjukt. Jag gillade verkligen den här, kommer 100% köpa ny. Men just nu så har jag fått hem massor med serum den här månaden, så jag ska testa lite, se om det är många som fastnar, om jag tycker om dem. Oavsett så kommer jag 100% att köpa en ny sån här. Nu sticker hunden, tror jag. Ska du gå? Färdiglekt. Men älskade denna så himla bra. Fan vad det gick fort, hörni. Vad tycker ni om dagens empties? Är det någonting som ni är extra sugna på? Vad har ni tagit slut på? Lova mig att du lämnar en kommentar om du har kommit så här långt. Jag blir jätteglad, det hjälper mig jättemycket. Vad vill ni se härnäst? Glöm inte bort att ni kan rösta på mina omröstningar på Instagram. Jag har en liten omröstning på början utav min sida där man kan rösta vad man vill ha för videor och sådär, så att jag vet vad ni vill se. Ni får jättegärna kommentera det här nere också givetvis, för det ser jag ju. Ha en jättebra dag, tack så mycket för att du tittat på mina empties, och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!